istri saya. Och jag som stinker och så kan jag vara positiv när det står med. God afton, Bergen! Glasgow, Amerika! Ha det bra! Ja, vi är utroligt glada för att kunna äntligen vara här och spela live i Bergens stor stova. Så idag så vill jag att alla rika som tänker att jag är öl och blir med på en skål. Alla kan bli med förresten. Vi har spelat i lag i 30 år och då är det väldigt kjekt att kunna vara här och fira då i lag med Ika. Så folkens! Här är till dere och för 39 år, skål! Okej, nu må du vara med. Den nästa låta här heter Flammen! We'll be right back.
Yes, god kväll Bergen och Beyond the Gates. Var det bra? Först syns det vi alla ska ta en enorm skål för kanske en av Norges mest dedikerade folk för att hålla metal, rock, allt levande i Norge. Chefen för Beyond the Gates. En stor skål till Torgrim och Hörer! I kväll är vi på en sån liten historisk reise, gått tillbaka i vår egen katalog, 30 år tillbaka. Nu ska vi ganska långt tillbaka. Akkurat dessa dagar här, 4 august, 3-4 august, så blev jag spelt i ett album med Grieghallen och ett band, i utgångspunkt ett enmansband, och Jörn på tromme från Sandal som heter Vindheim! I kväll ska vi ta den låten som jag tänkte oss uppsummera hur Sognametten egentligen är. Så kanske var den lite vanskligare, den mest personliga, mest speciella låten från Terje. Så jag säger bara enkelt och greit. Terje, den är rätt idag. Den har gått till dig idag. Terje, sakna är ändelöst. We'll be right back.
Okay, folks, let's go.